Nixon, 10 i 9. Jag steg upp 20, närmare 7:30 faktiskt. Jag vaknade, det blev jättesent. Jag är så knäpp och dum i huvudet där när jag mår psykiskt dåligt att jag kommer inte i säng. Hur trött jag än är, hur rödsprängda ögonen än är, jag kommer inte i säng. Jag vet inte om jag har tankar som snurrar omedvetet. Det är ingenting jag sitter och så specifikt googlar på. Jag tycker detta är jättejobbigt att prata om. För liksom, det hade varit bättre liksom att den här specifika saken kunde jag inte släppa igår. Jag bara ältade fram och tillbaka och hit och dit. Men jag kan inte så specifikt. För att efter kraten igår vi pratade så vitt och brett. Om vad jag vill prata om. Och det var så skönt att få ut det på en... de har en sån... whiteboards tavla, jag kan inte uttala det, men ni vet vad jag menar, som man har i skolan. Och så skrev hon mitt namn i mitten och så gjorde hon liksom ut och skrev vad jag sa jämt till olika situationer, mammasituationen, pappasituationen, jobbrelaterat i Arlöv, LSS:en i Arlöv, både jobb och gruppboendet. Alltså det och min barndom. Och sen är det enda jobbiga nu i denna processen. Jämt till kartan att jag måste börja om från noll. På ett sätt är det väldigt skönt. Men på ett annat sätt så är det... Ja. Och jag tror att jag har dubbelbokat. Med min kurator och tandhygienist nästa månad. För att jag inte tryckte in min tandhygienist i almanackan. Så att jag tror att jag har dubbelbokat där. Det är inte tandhygienisten är 10:00. Och kuratorn är 14:00. Men jag kan inte komma ihåg om det var på måndagen eller torsdagen. Jämt till den veckan jag hade min kurator. Men jag har måndagen tandhygienist. Så jag måste mejla. Jag fick inget sms från Vuxenhab igår. Jag trodde jag skulle få det. Men jag får det några dagar. Innan jag ska dit. Så det blir lite snabbt. Så jag måste meddela vuxen här på måndag. Genom 1177. Skriva att jag tror att jag har dubbelbokat. Kommer inte ihåg vilket datum vi satte nästa månad. Och göra en liten lätt förklaring. Och så får jag se om. Jag känner lite så att. Om jag kan flytta fram tandhygienisten så är det... Alltså det tandhygienisten för mig är viktig men inte lika viktigt som kuratorn. Och jag kan säga liksom att kuratorn kunde ingen annan tid jämt till situation. Så har det blivit dubbelbokning. Jag måste flytta fram tandhygienisten. Så jag har någonting att komma med och det är liksom ingen lögn. Hon hade svårt att få in mig. Och det är bara en gång i månaden. Annars får jag vända till nästa månad. Och det vill jag inte nu när processen är i ordning. Och jag behöver det verkligen. Och jag behöver nu. Jag ska se om jag kan få början på december. I och med att jag ändå har semester. Så jag har liksom. För jag vill träffa min för detta kontaktperson också från Lund. Min kompis slash väninna. När man säger väninna, alltså jag känner liksom mig så gammal, men jag börjar bli till åldern. och få in henne också i december innan jag ska till mamma, julafton, släktträffen och allt vad det nu innebär jämt till den situationen. Så att det händer också väldigt mycket i december, fast jag inte vill det, för att jag vill
December månad är en månad där jag bara vill sova. Och lite så, för att efter semestern jämt till juli och augusti, där känner jag ju att där jag går redan in i det. Och då har vi inte ens gått över till vintertid. Och jag har varit så överstressad jämt till situationen som är nu, jämt till som jag var hos tandläkaren, kuratorn igår. Det händer saker nästa vecka. Alltså jag har ju tänkt att det är vintertid, inte nu denna hem nästa, men det är inte förrän nästa månad till nästan igen. Så att det är väldigt mycket på något sätt. Jag påbörjade lite med att skriva dagbok, men det blev inget av med det. Jag vill jättegärna kunna skriva av mig lite lätt vad som händer under dagarna. Det behöver liksom inte vara en hel historia. Absolut inte, men det gick liksom inte. Dagbok passar liksom inte alla. Faktiskt inte. Jag ville kunna skriva på telefonen, för den har man ju med sig alltid, men det blir inte det heller ju. Jag har ju det, vad heter det? Anteckningar, där kan jag också skriva dagbok, för den kan man också låsa faktiskt. Den är faktiskt riktigt bra där. Så där skulle man också kunna gjort liksom. Lite så, hur mår jag i, alltså göra. Hur mår jag idag? Eller hur har jag mått idag? Bra, dåligt. För jävligt. Och sen liksom gå ifrån det liksom, att varför har jag mått dåligt? Skriva en liten text om det. Varför har jag varit jätteledsen? Skriva en liten text om det. Alltså liksom, det behöver inte vara mycket mer än så. Så har man ändå liksom det. Men jag kommer inte igång med det. Det blir lite så att jag vill, jag vet inte när jag vill skriva dagboken det heller, för jag vill inte skriva dagen efter. För det känns också fel på något jäkla vänster. För jag vill skriva så för innan jag går och lägger mig. Men då måste jag minst ha en halvtimme, timme på det. Och det tar mig så lång tid att skriva ner saker och ting. För jag måste vara så överkoncentrerad. Och igår hade jag ju absolut inte kunnat göra det. För jag hade bara, boken hade blivit dyngsug. Om jag hade skrivit på telefonen så hade jag inte sett tangentbordet. På grund av att jag hade gråtit. Alltså, men jag kanske kan sätta mig och skriva en liten stund sen idag. Jämt till de dagarna som jag har missat. För jag har gjort sådana små lappar som sagt. Att liksom, som tandläkaren. Kan se om jag kan visa. Nu har jag dyslexi. Så det kommer vara stavfel. Det är ju de som inte klarar av stavfel. Men det är ju som där. Ja, denna kan vi ta faktiskt. Så tänker jag. Så har man den redan. Men så är inte den skriven i boken. Så jag tar liksom. Och jag har ju inte dagar heller. Så liksom. Jag har redan här i. Jobbrelaterat till torsdags till exempel. Och det var ju tandläkare också. Det kommer jag ju ihåg. Och sen dagen efter. Kuratorn. Hur var det med det? Det var, eller i torsdags ja. Och sen kuratorn igår. Så jag har ju inte missat så många dagar. Så detta skulle jag lätt kunna sätta mig sen. Och göra faktiskt. Och sen om jag har lite tankar som är till idag eller någonting sånt. Så att, men det, jag tyckte detta var en bra lösning för mig. För att, ju, annars kommer jag inte ihåg. Det här blir en liten sån flashback. Sen om det är fortfarande jobbigt jämt till kuratorn, då får jag vänta med det. Och skriva det sen. För det kan vara rätt jobbigt. Det går lite på. Det beror lite på. Älskar vattenflaskan. Ska vi se. Jo, här står faktiskt under till. Ska vi se här. Här är en massa tryck.
Här står det faktiskt. Yes. 850 ml. Jag hade den faktiskt i sovrummet i natt. Vattnet var fortfarande hyfsat kallt. Kallare än vad det hade varit i den blåa. Jag tog med den inne då också. Om jag ville behövde fylla på den här. För att jag är jättetörstig på morgonen. Jättetörstig. Jag sveper ju mitt kaffe så törstig jag är. Så liksom, och det är inte bra att svepa kaffet. Så. Men jag är inte förkyld. Det är bara liksom trötthetssymptom jämte till kroppsligt. Jag ska lägga mig ner igen. Jag ska försöka ligga vid 9:30. Och så min klocka ligger på ladd. För den behövde lite mat också. Den kommer inte vara färdig. Men jag vill sätta mina 2 timmar på klockan. Och så ska jag ska bara lägga mig ner i sängen. Annars får jag ångest över att jag är vaken och försöker liksom. Jag vet inte. Jag vill inte. Alltså, man anstränger sig när man är vaken oavsett hur liten du än gör. Och när man är i en situation där du har mått dåligt och mår dåligt efteråt, dagen efter, så som jag. Alltså det är bara dumt att liksom överträffa sig själv. Liksom, jag orkar det här. Nej, jag gör inte det. Så ge upp. Jag har ingen aning vad jag ska äta idag. För det blev faktiskt chicken nuggets igår. Jag bör nog ta fram någonting från kylen, från frys till kyl. Det kan bli faktiskt, har jag, eller ska jag göra korvstroganoff? Jag har smala korvar i frysen som jag skulle kunna ta fram. Så kan jag göra den korvstroganoffen och vända de korvarna i. Det var ju jävligt gott och det går ju snabbt alltså liksom. Ja, de där är någon lök jag har hackat sen tidigare. Och sen sallad till det. Alltså jag ska ju avsluta. Sluta prata. Jag köpte runda burkar när jag på Coop här. För 10 kronor styck. Jag visade dem. Och jag använde det till muffins. Jag har använt det till gifflarna. Det var skitbra. Jag älskade det jättemycket. Och sen nu köpte jag ju sallad nu jämt till denna situation nu i torsdags. Och jag är så trött på de här plastpåsarna här uppe. Men de förvaringsplastpåsarna. Så jag tog faktiskt en av de runda burkarna. Båda två var faktiskt uppdiskade. Halleluja moment. Och jag trodde en liten påse skulle få plats i en sån rundburk. Men det gjorde det inte. Så jag fick ta en. Jag ska inte ta. Så jag får ta båda 2 runda burkarna. För att jag organiserar mycket bättre med burkar. Jag har märkt det jämt till denna. Frysen. Kylan överlag. Faktiskt. För jag har ju en burk till min ost till exempel. Den är lite för stor. Men jag har inget annat val för att höjden är bra. För jag, osten är ju liksom hög och smal. Så när jag lägger den ner så får den plats. Och så kan jag sätta locket på. Och sen skivar jag den längs med. Istället för att den. Jag kan förklara mer sen. Jag kan visa mer sen. Men den blir för hög. Om den står upp. Jämte till. Den andra situationen. Ja, vi kan visa här faktiskt. Det är så svårt att förklara. När man inte har någonting. Ost, den ligger, oftast så vill man skiva osten på detta hållet, eller hur? Men jag skivar den på detta hållet, på så. Så då får jag en bra skiva jämte till längden på osten. Men den är ju för hög jämte till den måttburken jag har den i. Så den får ju ligga så här
Men så är matburken också för lång egentligen. Så det blev väldigt, när osten började bli liten så blev det väldigt mycket låda. Nu fattar ni bättre. Jag tror med att det blir bättre för mig just med förklaringen. Så, jag har tagit av nagellacket. Jag tänkte ha neutrala naglar fram till måndag-ish. Jag ska bara ta på mig det här nagellacket sen. Jag måste skölja av mina naglar efter i den. Jag vet inte varför egentligen. Detta är ju för att ta bort nagellack, fine. Men man måste ta bort. Fiskolje krusidullen, den sprack. Det var inte gott. När man gästerna på naglarna jämt till en haj, att det förstör nagellacket man lägger på. Alltså. Sådana små detaljer. Jag har haft citronen på nu med denna här och jag älskar denna vattenflaskan. Den blåa vattenflaskan står här på golvet. Jag kommer ha den jämt i kylen om jag vill ha riktigt kallt vatten. Om jag är så övertörstig som jag kan bli ibland. Denna håller kallvattnet jättebra bara från kranen. Alltså det är magi. Alltså, jag har ju de små i metall också, halvliter, men jag dricker ju upp dem så snabbt så jag märker ju inte av att den där kylan bevaras, för jag hinner ju dricka upp det långt innan, men det gör jag ju inte här. Och denna storleken, så det tar längre tid mig för att dricka. Jag tycker ju om att smutta på det och ta en liten slåkis här, ta en liten slåkis där. Helst när podden är på när jag får bubblor. Och jag är ju bara så spänd över att ta bubbelvatten i. Jag kommer inte köpa mig en soda streamer. Det kommer jag inte göra bara på grund av det. Jag kommer så att köpa vanligt bubbelvatten. Och ta det som läsk helt enkelt. För att jag köpte ju den här kolasmaken. Jag kommer utnyttja den sen. Men jag behöver klint bubbelvatten. Så blir det. Och jag älskar ju bubblor. Så ja, det är lite läskigt där faktiskt. Så det kommer jag ha den så att se på lite på sniskan kanske. Det ser lite snett. Lite som jag idag. Så jag ska nog försöka spara lite pengar till bubbelvatten till nästa semester. Så jag kan få dig. Och det med Pepsin. Jag vet inte om jag ska säga till mamma att hon köper bubbelvatten istället för Pepsi. Alltså liksom. Jag blir så beroende av Pepsin. Jag kan inte bara dricka en. Och jag stör mig så fruktansvärt mycket för det. Men jag köper ju oftast inte Pepsi själv. Pepsi Max. Ska jag vara tydlig med. Alltså jag köper inte det jätteofta. Ibland blir det liksom när jag är på Coop. Eller ska till Coop och ska handla. Och jag vill ha läsk idag för att unna mig det på grund av whatever stuff. När jag väl är där inne och ska handla. Jag vill inte ha. Jag är liksom, men jag har även flaskan, det räcker. Jag har jättemånga smaker där. Nu har jag fler smaker än vad jag hade innan. Jämt i denna situationen. Men liksom, ja men det, ja, jag vet inte. Det är ändå jättebra att det kickar in. För jag älskar ju även flaskan. Jag gör ju det. Så det är jätteskönt att det kickar in. För det är ju bara liksom luktsmak. Så liksom, nej men jag är. Jag har blivit väldigt bra. Det är nu rätt bra med pollen ute idag också. Jag har inte tagit någon medicin, typ av medicin idag. Jag ska inte ut. Så behöver jag inte ta den heller. Här är Pan Apple. Den ska jag på. Sen. Alltså jag tror att jag har fastnat för den här nu. Jag är inte mycket för pineapple, jag är inte det. Men jag vill bara dricka upp den så jag kan stänga den sen. Sen är jag done med den. Sen tycker jag om äpple. Alltså jag är
idiotisk på den. Denna citronen var ju så jäkla god. Denna kommer jag ha på morgonkvisten. Så denna ska jag faktiskt ta av nu. Då byter vi. Då byter vi faktiskt. Right here, right now. Då kan den vara kvar här. Jag äter ju oftast här inne. Så dricker vi upp pennappel, eller jag. Oj, oj, oj. Här har jag ingen podd på denna, för jag har bara den som... alltså, ser ni? Den svettas. Shit. Då är min kyl kall. Åh, gud vad jag snövlar. Förlåt. Shit, på en vid. Jag har ingen podd på denna, för det är inte tanken att jag ska dricka med den här. Från den på det sättet. Om inte det blir, jag blir övertörstig och jag känner liksom bara nej, jag kan inte byta. Men denna är ju så mycket lättare att byta. Så denna, den måste vara mindre, eller så är det en annan kollektion. För denna är ju hårdare. Jag vet inte om... Jo, den är hårdare. Den är inte lika mjuk. Den är inte lika mjuk överlag. Jag är jäkligt tacksam över att jag... Att här är en skåra. Blev den sned ändå? Den blev fanta mig sned ändå. Där är... Den ska vara i skåran. Nu ska jag inte ta upp den därifrån. Nu ska den hänna ner också. Så. Nej, men den är mycket mjukare att få upp. Men jag kommer ju ha den i ändå. Om det är så att jag bara tar och byter på och bara sveper denna. Och det var så skönt att jag köpte denna storleken. För liksom, denna fick jag... Alltså det var lite så. Jag har fyllt den egentligen alldeles för mycket till den linjen där. Men jag kände lite det att fram tills nu. Alltså det är så svårt. För jag svepte ju denna på 0 sekunder när jag var så övertörstig. För den var för liten för mig. För jag dricker så mycket vatten på en och samma gång. Ni som inte tycker om vatten. Förstår sig inte på att dricka så mycket vatten. Alltså ni liksom bara, hur kan du dricka så mycket vatten på en gång? Alltså jag älskar vatten. Och jag älskar den här funktionen. Så liksom, och jag nu med poddarna och sånt. Jag är inte jättemycket för att det kommer ut nya, nya smaker och sånt. Jag kommer nog vara den tråkiga människan att, nu ska den ha locket på här. Så. Jag är nu den tråkiga människan med att jag fastnar för vissa smaker och jag köper in dem, och det är det liksom i alla fall kaffe och äpple, dan. Citronen absolut kommer att köpa fler av. Sen har jag ju de här andra poddarna som jag fick till flaskan. Och vad är den heter? Melonen. No. No fucking way. Nej. Men där är ju fler jag kan prova efter pärnappel. Bara för att prova. I och med att det är en podd i påsen. Om den är god så kommer jag ju köra den. Tills den är så slut. Men sen är det 15 liter vatten. Så det tar ju lite tid att dricka upp dem. Usch, fibla. Nu ska jag sätta in den igen i kylen så den håller sig kall. Och jag ska gå och lägga mig. Jag måste göra det. Ses under dagen. Senare så får vi se hur jag mår då. Jag mår faktiskt rätt okej, men jag måste ta täcket över huvudet en stund. Oj, tjing tjong ballong. Jag har bara liksom stigit upp. Gått in på toaletten, börjat koka ägg. Och under tiden äggen kokade så fick jag i kylen, för det behövdes rensas lite. Och gå igenom och lite så. Inte för att jag kommer kunna kasta det förrän på torsdag morgon hem till jobbrelaterat. Jag tror inte jag går inom sophuset på tisdag för att jag ska upp
mitt i natten. Mat. Och jag vill ha en sån faktiskt. Jag kan väl ha kniv och gaffel. Jag ska äta den här räksalladen, Coops egna med med ägg. Så jag kokade hårdkokta ägg. Klockan är 10:10. Så det blir inte jättesen lunch. Nu ska vi se här. Jag vill ha en tallrik. Och kniv och gaffel. En tallrik har varit. Och då har vi den också. Ska vi ha kaffe. Vi har kaffe eller vi har cola. Jag vill ha cola. Vi tar den med oss in. Vi kan lägga den på dig. Och kniv. Kniv och gaffel. Där är bra. Det känns som att jag är lite så tvärtom just idag. Jag är... Ta besticken men de har ramlat ut. Nej men det var faktiskt... Ska vi se, vattenflaskan är kvar i sovrummet. Då hämtar vi den också. Nej men det var faktiskt bra att jag köpte den cola doften. Smaken. Alltså, ni kan nog inte rätta mig i kommentarerna om jag nu har stängt av den. Jag tror faktiskt att jag har gjort det. Men i alla fall, jag säger cola smak. Oh, hej gör jag. Men i alla fall, jag, när jag tog min nap, jag, alltså jag grät inte så att jag fick. Ska han göra så som jag gjorde sist i morse? Jag äter inte 4 mackor. 5 fick jag. Men jag äter inte så många mackor. Men jag tar fram ändå. Kan vi lägga dessa i soffan så länge? Ja. Vad var jag? Ja, när jag låg och tog min nap. Jag först började använda kakan förresten. Så kom jag att tänka på julafton. Jag pratar ju med min... där kan vi sätta i den. Kurator om det. Att hon sa lite milt att det var... Att jag var lite så orolig och så här, men jag sa att det är mer stressmoment att jag är orolig. Och i och med att det är redan i stressmoment och vi det är 2 hela månader kvar till december liksom. Om inte mer. Jag ska göra mig en macka. Under tiden jag pratar så jag kommer inte ha ingen ögonkontakt med mig. Gilla läget eller gå ur kanalen. Nej, alltså det, sen kom jag då att tänka på det när jag låg och vilade. Och då blev det, vi har lite salt kanske. Salt. Nu ska vi ha ett sånt som man saltar så här ovanpå. Jag äger faktiskt ingen sån. Men jag ska se om jag kan flöta med mamma nu när jag åker ner på tisdag. Och liksom kan gå på second hand faktiskt. Nej men då ligger jag och tänker på det med nu i december månad. Och tårarna börjar faktiskt komma. Så jobbigt det är. Alltså... Julafton är inte jobbigt på så sätt. Det är ingen högtid jag älskar precis. Jag har aldrig gjort det. Men det är ändå en högtid där jag inte vill sitta själv heller. Så att... Men jag... Vissa är ju lite så... Och jag måste ha barn runt omkring men jag känner inte som att det är julafton. För julen är till barnen och så här. Ja...
Till en viss del. Absolut, barnen uppskattar det ju mer än vad vi vuxna gör på ett helt annat sätt, och det ska de ju också göra. Jämte till situationen. Sen är vi så olika. Alla barn kanske inte tycker julafton är jätteroligt heller. För den kanske påminns om någonting som gör ont i deras själar. Whatever stuff. De kanske liksom känner, varför mår jag så dåligt jämt i den här situationen? Har det hänt någonting? Och så får man gräva lite lätt i det. Och så liksom, jaha, just det var det som hände. Här var det liksom, har det inte hänt? Alltså, så jag kommer ihåg min mormor. När hon orkade. Hon är ju död och begraven för länge sedan. Men när hon orkade, när jag var liten. Alltså när jag... Från blöjbarn upp till strax jag vill ha det strax innan. Jag ska fråga mamma också. Men det var det vad jag kommer ihåg. Jag ska faktiskt fråga mamma. Det är detta jag kommer ihåg. Hur länge mormor hade julafton. Och jag tror faktiskt att mormor hade både lillejul och julafton. Hon hade i alla fall lillejul, det kommer jag ihåg. För alla var där, alla kusiner och allting sånt. Och då var vi ju barn, alla kusiner. Inklusive min äldsta kusin som vi firar jul med. Hon var ungdom på den tiden. Alltså, man blev lite gammal faktiskt. Ja, det var bra att jag tog kniv och gaffel. Det var gott med kokt ägg i. Det är inte den godaste räksalladen. Jag har nog inte jättemycket för räksallad överlag. Lidl är jättegod, men den är så, så stor pack. Och Lidl är seriöst, jag har ingen jävla aning var Lidl ligger någonstans nu i Kristianstad. Den låg på C4. Men den stängde ju igen, men den var ju så dumt placerad jämt till situation. Alltså nej. Så den lokalen vet faktiskt inte vad händer med den. Snacka om att prata rörigt, ja. Ni får ta det som det är. Men det är lite stressmoment med julafton. Och lille jul. Varenda jävla år. Oavsett hur det inträffar liksom. Faktiskt. Och de flesta är ju... Inte alla. Jag ska inte ta alla över en kam. Men de flesta är ju faktiskt lediga. Jämt till julafton, till nyårsafton. Sen är det ju inte alla som är hemma. Till exempel julvärden på tvn, på ettan, är inte hemma med sin familj. Jag undrar vem som blir i år. Bara för att mixar de runt nu, eller är det han? Var det Taylor som... Nej, han heter så efternamn. Vad heter han? Oj, jag kommer inte ihåg. Men ni vet vem jag menar, eller hur? Han kocken. Han har varit på mammas jobb en gång. Faktiskt. Och ätit. Och mamma var så stolt. Hon har fått se en kändis. Så jag liksom bara... Den dagen jag får åka till Disneyland eller någon sån Disney med karuseller och sånt, och jag får träffa Snövit och Sjudvärgarna och Kalle Anka och ja, ni vet alla de här, då kan jag börja skryta om att jag har sett kändisar. Det enda jag inte får se det är Simba och Nala och Mufasa
och Skar, det är de jag inte får, de är ju inte utklädda tyvärr. Men de gamla karaktärerna, de skulle jag vilja se. Alltså då Snövit då. När jag blev uppväxt, de äldre, Bambi, de finns heller inte va? I kostym. Ja. Ja men satan i gatan. Jag har tagit fram korv till middagen så jag ska göra korvstagarna. Men det blev inte de starka korvarna tyvärr. Jag fick ta vad det fanns. Jag ska koka ris sen. Och till det ena till det andra när det gäller det här brödet. Det blev ju mukbang. Utan att jag tänkte mig för. Jag bara pladdrar. Det var faktiskt någon som kommenterade för 100 år sedan. Om jag inte kunde göra podd. Men ett, jag vet inte hur jag redigerar det. Två, jag har inte råd med att köpa in saker och ting. Och tre, jag har ju ingen dator. Och jag vet inte om man kan redigera podd på telefonen som jag kan göra till YouTube. Men jag vill ju spela in. Fast jag bara är hemma så vill jag ändå spela in alltså video. Sen är ju ingen influencer. Jag tjänar ju inte pengar på det här. Så det, de här mikrofonerna. Om den billigaste ligger strax över 1000 kronor. Det är alldeles för mycket pengar för mig. För det blir på mina egna pengar. För i och med att jag inte har ett företag som gör att jag kan göra YouTube och vara influencer. Så kan jag inte ta de pengarna. Så de pengarna som... Jag får från Försäkringskassan och får jag ju ta till mig själv helt enkelt. Spara till en vattenflaska, till en ny midjeväska. Alltså liksom, det är sånt jag vill lägga pengar på. Det är ju annorlunda om man hade tjänat pengar på det. Men jag har alldeles för liten kanal. Jag har alldeles för liten kanal. Och sen är det, nu ska man ju... Nu har det ju inte någonting mer att göra med hur många man har på kanalen som har som följer mig. Nu är det ju mycket med det här att det ska spridas på ett annat sätt. Ja, det är svårare att tjäna pengar på det än vad det var förr. Men allting ändras. Allting ändras. Det är ju bara så. Alltså... För influencer var ju inte så jättestort bara för några år sedan. Det har ju eskalerat något fruktansvärt. Och influencer är ju väldigt stort. Du behöver ju inte sitta så här. Du kan ju jobba med någonting annat än till influencer. Jag måste snart hämta mer vatten. Åh, satan är gott, det var gott. Tjusen hälsan. Jag ska sitta här och äta en liten stund till. Jag ska ha en macka till i alla fall. Det var jättegott. Och sitta och snövla. Gud vad jag snövlig idag. Förlåt. Men i alla fall. Jag avslutar här faktiskt. För jag ska bara äta middag sen. Så vi ses imorgon. Med ny uppdatering. Och jag vet inte vad jag har pratat om idag. Men i alla fall. Ni får ha en bra. Lördag helt enkelt. Då hoppas på att ni mår bättre om vad jag gör. För jag är mer eller mindre singliggande. Jag ska faktiskt sätta mig och redigera sen. Så jag ska inte lägga mig ner någon mer. För det var mer jobbigt att vara singliggande. För att jag behöver... Jag skulle ju avsluta. Men jag... när jag lägger mig ner och det är tyst. Då går min hjärna igång och liksom... snurrar med det vi pratar om hos kvartan. Alltså jag behöver bearbeta det. Men det är jobbigt att bearbeta det när jag inte vill bearbeta det. Fast jag behöver bearbeta det. Bra förklaring. Nu avslutar vi. Fattar ni? För det gjorde inte jag.